Ja, det är inte många minuter efter slutsignalet jag har fått med mig ut här Emil Hansson, matchens lirare. Det var en tuff batalj idag. Ja, men det är två lag som krigar 60 minuter och det blir lite heta känslor. Det är slutspel, domarna tillåter en högre nivå, så det är bara kul. Var det verkligen bara att de tillät en högre nivå? Det kändes mer än så. Nej, men de har en del spelare som spelar lite fult och då spelar vi fult och det blir lite heta känslor och lite trash talk liksom, men det tillhör spelet. Är det så att det trashtalkas mer inne på linjen och så när du står i försvaret liksom? Ja, men det blev en del. Lysander är inte Guds bästa barn liksom på plan. Men det är så det ska vara. De vill vidare lika mycket som vi. Du är diplomatisk i detta. Ja, det får man vara. Ja, du vågar inget annat. Nej. Du berättar lite om matchen och vad är det som händer idag då? Varför går det vägen slut? Ja, jag tycker vi är konsekventa, vi spelar med ett lugn och tålamod framåt och gör det vi har planerat och sen innan. Vi vet vad de gör. Vi går runt på få spelare då, men jag tycker ändå att vi har lite extra kraft sista 10 minuter och korrigerar lite bakåt framåt som gör att vi vinner. Du fick spela mycket idag, Ola, för han var ju avstängd och sådär, och så får du ännu lite mer ansvar. Det känns som du tog det till dig också. Ja, men jag älskar att spela med stort ansvar och spela mycket liksom. Självförtroendet höjs och när man får vara med och avgöra. Ja, det låter här. Hur ska det bli nu att åka upp till Göteborg? Är det Skandinavien som gäller? Mm. Ja, det ska bli otroligt kul och inspirerande. Kom upp där, försöka krossa dem och sen har vi en bra fördel här hemma. Det låter ju förtroendeingivande. Ja, men jag tror det blir så. Ja, det låter härligt. Lycka till. Tack.